allihopa. Hallå! Nu är vi på väg till Göteborg. Idag är det onsdag och vi ska vara med projektet Min nya vän idag. Det ska bli väldigt spännande. Det ska bli riktigt roligt, så får vi se vad som kommer hända. Vi vet ju inte det själva egentligen. Nej, men kort och gott så ska vi och... Är vi 25 totalt? Ja, jag tror vi är 25 tjejer totalt. Vi är 25 stycken tjejer som ska gå på showen och lite bakom kulisserna och äta middag ihop. Och det är nyanlända som har kommit till Sverige. Så det kommer bli väldigt spännande och roligt. Precis, det är ett projekt där man integrerar, så säger man bara, integrerar nyanlända med etablerade svenskar. Ja, precis. Så jag tycker det är ett väldigt bra initiativ och roligt att man kan komma till Göteborg och göra det här också. Ja, men jättekul. Jag måste bara säga en sak, jag har färgat mitt hår. Jag vet inte om ni, det syns så bra, men det är mörkare, det är fortfarande lila rött så som jag färgade sist. Men det är lite mörkare nu och känns väldigt fräscht inför veckan. Jag är jättenöjd. Men vi ses när vi är framme. Det gör vi. Nu är vi på plats, Anna. Jajamän, nu ska vi ner backstage och kika på, jag vet inte vad det är nu. Nu ska vi till stallen, Anna. Ja, det blir spännande att se hur det ser ut där. Ja, där har vi aldrig varit någon förut. Men jag kan ta nervositetsfrågan. Det är klart man blir nervös. Det måste man. Man måste ju liksom, man vill göra bra ifrån sig. Ja, innan för Somalia också, att men de är så stora våra hästar här. I Somalia är de ju små, det här är lite mer som kameler. Inte riktigt tänkte jag, men. det är väl en annan ras, tror jag. Hästras. Alltså, jag är en sån person, går det dåligt så sitter det i ganska länge. Så jag måste lära mig att släppa det, för att annars så är jag kvar i det här neråt i gropen. Det luktar lite skumt här. Lite mögel, nej jag skojar. Lite mögel, lite, men det kanske är blandning av blommor och tyger. Herregud. Yes. Och det här känns som ett sånt ställe som du skulle kunna spöka på också. Ah, eller hur? Det är på 70-talet så det kanske är några 70-tals spöken. Några hippies. De bara, go, go, go. Flower. Den här finns mitt vardagsfält. Den gröna. Den lilla televisionen. Det går åt jättemycket blommor under tävlingarna. Nu är det ju ganska mycket blommor inne på banan också. Det är olika blommor till alla banor. Så de byggs upp efter färgkombinationer som ska höra ihop med sponsorernas hinder och så vidare. Och sen har vi också alla bommar. Det byggs ju upp en 30 banor ungefär. Och allt det här utrymmet, det är ju annan förvaring annars. Så de tömmer ju det för tävlingarna för att få in blommor och bommar och sånt istället. Och inga hinder ägs utav Skandinavium eller Göteborg Horse Show eller så. Utan hindren ägs antingen av sponsorerna eller i Kina av ett företag som gör alla bommar. Nu sitter vi på läktaren. Jajamän, efter att ha käkat och lekt lite. Gått på lite rundtur i stallarna och bakom kulisserna här. Ja. Vilket ni har fått sett också. Ja, kul va? Ja, och jag tycker det var kul att ni kanske hörde att
de, ja, att Karin Martinsen och Douglas fick svara på lite frågor. Mm. Och Karin, hon sa ju att hon har problem med att släppa dåliga resultat efter sig. You and me, Karin. Ja, precis. Men jag tycker det är kul att även liksom de här stora ryttarna faktiskt har sådana mentala problem. Ja, också precis som vi vanliga, ja, dödliga ryttare. Och jag menar, jag tävlar kanske in till 2 gånger i månaden och har de här problemen. Och hon som tävlar så pass ofta har det problemet. Det känns ändå rätt så skönt, för då är det inte... Då är det inte att jag tävlar sällan som är problemet, utan då är det mentaliteten, eller vad man ska säga. Ja, precis. Men det är härligt att man kan känna igen sig lite. Ja. Ibland är det de ryttarna som är så himla duktiga. Ja, väldigt skönt. Så nu ska vi snart kika på lite hoppning här. Men vi ska bara kika här en stund innan vi åker hem. Vi kände att, alltså vi kommer ändå vara här hela helgen, så att vi kommer nog att kika på sådär jättemycket hoppning. Men det är kul att se lite grann i alla fall. Mm, det är det. Och bra platser har vi också. Ja, jättekul. Jag har haft stora nöjet att få träffa systrarna Elfstrand här för första gången. Och vilka fantastiska tjejer alltså. Helt underbara. Jag blev väldigt hungrig nu, så vi har stannat på Max och ska käka lite. Mm, och jag är tvungen att ta såklart halloum. Nej, vad säger jag? Jag måste smaka, för jag har aldrig smakat på det. Jag tycker de är så goda. Nej, men vi började som sagt med rundvandring där inne, och det var väldigt... Oj! Sluta prata, stopp det där. Mm. Nej, men det var väldigt kul att se hur allting såg ut där nere. Mm. För det har man ju funderat på både 1, 2, 3 gånger när man suttit där på läktarna. Mm. Så det var spännande att se. Och alltså, man tänker ju inte på vilken miljö hästarna har det. Alltså, det är ju verkligen stökigt. Mm. Att de kan prestera så som de gör, det är ju helt sjukt. Mm. Inte så att det är stökigt som är stökigt, men det är ju... Väldigt mycket rörelse och det är hästar överallt och alltså att de kan behålla fokus är, är jag impad av. Jag tycker det är jobbigt på lokal nivå typ. Ja, nej, men det var intressant att se. Mm. Och så, ja, det var ju kul att träffa dig. Lite roliga människor, ja. Typ Johanna, ryttare. Ja, väldigt kul att träffa henne. Mm. Hon var lika god som hon ser ut. Ja. Verkligen. Men sen så käkade jag lite också och gjorde lite namnlekar typ. Mm. Så vi skulle, ja, få lite mer kontakt med alla människor som var med så. Mm. Så, nej, men väldigt bra tycker jag att det har varit. Riktigt kul. Mm. Kul att få vara med. Ja, och nu ska vi hem igen. Mm. Hem och ta ut hästarna, gå och lägga oss och sova. Mm. Fy vad gott det här var jag. Jag är så hungrig. Jag måste smaka med. Mm. Ja, det är grabbigt lite extra ketchup på mina burgare. Det var varmt på det. Mm. God. Ha det så bra hörni, så syns vi igen på torsdag och då blir det ännu mer GHS-film. Hej då!